Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Elda säkert på Valborg. Nattvandrare griper in vid ungdomsfylla. Första maj på Hökartorget i Köping. Räddningstjänsten i Västra Mälardalen rekommenderar att man undviker att elda nu under Valborgshelgen på grund av den starka blåsten. Då de starka vindarna ökar risken för brandspridning. Men rent generellt så råder det ingen eldningsförbud i vårt område. Men om man nu ändå vill elda så kan man ta reda på hur brandriskvärdet är på telefon 021 41 16 11. Arbetarrörelsens dag firas 1 maj på Hökartorget i Köping. Och det kommer vara många talare under hela dagen. Och temat för i år, det är välgång. 1 maj i år är ju mycket runt jobb och framtidstro. Att man försöker hålla sina tal kring det. För det är ju en viktig bit. Man måste ha jobb för att ha en framtidstro. Och hur tänker ni ge folk jobb och en framtidstro? Ja, naturligtvis. Den första förutsättningen är ju att vi vinner valet 2014 för att kunna genomföra vårt partiprogram och våra tankar framöver. Och när vi har vunnit det, då får vi se till att ungdomar får den utbildning de behöver. För att kunna matcha de jobb som finns. Och att man kan se till att det blir ekonomiska förutsättningar för det på olika sätt. Arbetarrörelsen är ett samlingsnamn för en folkrörelse som representerar yrkesgrupper som är organisationen i Sverige, allmänt känd som LO i folkmun. Och politiskt och fackligt driver arbetarrörelsen medlemmarnas kärnfrågor. Och 1 maj-firandet instiftades efter den industriella revolutionen. Och 1890 då strejkade man i Chicago för 8 timmars arbetsdag. Och det blev bråk med polis och så vidare. Så att, det där, efter det som man instiftade den här dagen. På 1 maj-agendan står det både korvgrillning och ponnyridning för de minsta. Ett sedvanligt 1 maj demonstrationståg som avgår från Folkets hus klockan 10.30. Och vi har 5 intressanta talare. Vi har 2 ungdomstalare. En är SSUs nyvalda distriktsordförande, Antonia Lundin. Och Rita Tabib från Unga Örnar som är verkligen ung. Hon är, om jag inte säger fel nu, så 12-13 år, någonting sånt. 2 maj så är det sista inlämningsdag för deklarationen. Och jag hade tur, jag har ingen kvarskatt i år. Men däremot kommer jag få tillbaka några tusenlappar. Så kom ihåg, 2 maj, senaste inlämningsdag för årets deklaration. Och för de som inte lämnar in blanketten i tid så kan det bli en dyr historia om man inte har en bra anledning. Då kommer ju en förseningsavgift och den ligger på 1, 2 eller 3 tusen beroende på hur sent man har lämnat in den efter 2 maj då. Och hur sent får man vara? Ja, det finns ju liksom ingen deadline på det, utan blir man sen så blir man ju sen. Och det kan finnas många olika skäl varför den har kommit in sent då. Och man får ju skriva då, när man fått förseningsavgift, får man ju skriva en förklaring varför den har kommit in för sent. Det kan ju vara att folk har blivit hastigt sjuka, kommit in på sjukhus som ingen annan kan ta deras deklarationer och sådär. Så det finns ju lite grann vi tar hänsyn till också då, om den kommer in för sent. Har du lämnat in din deklaration? Ja, det har jag. Det här året får du skatteåterbäring eller kvarskatt? Jag får tillbaka på skatten. Hur mycket? Jag är nöjd. Har du lämnat in din skattedeklaration? Ja, det har jag gjort. Och hur ser det ut för dig? Har du kvarskatt eller kommer du få tillbaka på skatten? Jag får också tillbaka. Och jag är riktigt nöjd med det jag får tillbaka. Har du lämnat in din deklaration? Det har jag inte gjort, för jag har en princip att jag lämnar den kvällen före inlämningsdagen.
då kör jag min. Vad är det för princip? Ja, det vet jag inte, det har bara blivit så. Man håller på med deklarationerna hela dagarna, så att det, jag sparar mig till sist där. Det gör jag. Lite senare ikväll vid 21-tiden så kommer en stor grupp föräldrar att samlas utanför fritidsgården Gluggen i Arboga kommun för att prata ihop sig om kvällens aktiviteter. Och särskilt den här dagen så finns det stor risk för ungdomsfylla. Och som vi berättade igår så kommer Nattvandrarnas riksorganisation vara där ungdomarna håller hus. Det som vi gör när vi stöter på ungdomar som är berusade, för det första så vi har ju liksom ingen anmälningsplikt till någon myndighet på det viset, utan vi kontaktar ju först och främst kanske de fältare som finns då, ungdomskontakten. Vi gör också att vi ringer hem till föräldrarna och talar om att så här ser det ut. Det är det som vi gör. Vi anmäler inte polisen eller någonting sånt, utan vi tar föräldrarna först. Om det skulle vara så att vi inte får tag på någon och vi bedömer att vi måste göra någonting, då i sista fall så då tar vi kontakt med polisen. Då. Hur vill er ungdomar att ge telefonnummer hem till sina föräldrar när de är berusade? Jag tror så här att det löser man då på ett eller annat sätt. Nu är det så här att vi som har jobbat med ungdomar under många år, som vill lära känna ungdomarna till slut, och vi vet hur man ska få fram telefonnummer och sådana saker. Det är inga problem så då. Och polisens volontärer från polismyndigheten i Västmanland är också ute på stans gator och torg under Valborgs mässoafton, både i Västerås, Köping, Sala och Fagersta. Och vart din närmaste majbrasa finns, den informationen kan du hitta på kommunens hemsida. Ja, det var allt för nu. Vi på redaktionen vill önska er trevlig Valborg och en riktigt skön första maj. Så ses vi på torsdag, eller som vanligt när du vill. Hej så länge!